Ja, men vänta! Det är så fan. Krass. Nej. Här får jag mig. Bort från klossen. Jag får kappa taket. Kött. Fem, tretton, det är en väldigt gammal hiss där. Besikta för 7 år sedan skulle han ha gjort. Ska jag ut och kolla på oss igen så åker ner. Och ner. Så när kan man se? Nej, kan man inte se. Årtalet på den här hissen. Gammal DEVE. Så hade inte du på baksidan en gång till.